Familjen Annorlunda Peter Norrström ska operera sig, tunga smärtan. Peter Norrström gjorde sig känd för svenska folket tillsammans med exhustrun Mirka Norrström i Familjen Annorlunda. Sedan tv-serien har mycket hänt, nu berättar Peter om bakslaget. Exmakarna Peter Norrström och exet Mirka Norrström gjorde succé i TV4s Familjen Annorlunda. På den tiden var de fortfarande ett par och de har 13 barn tillsammans. Sedan dess har det dock hänt ett och annat. Mirka har dejtat runt lite, flyttat till ett nytt boende och börjat med OnlyFans. Peter å sin sida har träffat kärleken på nytt och förra sommaren ringde bröllopsklockorna för paret. Även om Peter är lycklig på kärleksfronten så är det inte bara guld och gröna skogar. Den senaste tiden har han nämligen kämpat med en smärta i knät som aldrig verkar vilja ge sig. Peter Norrströms sjukdomsbesked blir operation. Nu berättar han att han äntligen fått ett besked och lösningen på problemen blir operation. Så kom dagen jag väntat länge på. Jag fick äntligen komma till en ortoped som skulle besluta om mitt onda knä. Skriver han på sin blogg som han driver tillsammans med hustrun Jeanette. Peter berättar att knäproblemen började redan i maj förra året och sedan dess har han lidit. Den ena dagen har varit värre än den andra och han har gått på värktabletter var fjärde timme. Nu har han äntligen fått hjälp av en läkare. Nu var jag precis hos läkaren som hade ett beslut. Det blir en operation dels för att mitt knä har låst sig så mycket nu och dels ska de eventuellt framkalla en liten blödning för att skapa ett nytt brosk. Hade förlorat brosket på ett ställe så där mjukt vid någon belastningspunkt. Förstod inte riktigt vad han menade. Men jag lägger mitt knä i deras händer, de har allt mitt förtroende, skriver han på bloggen. Peter Norrströms lättnad efter beskedet. Operationen kommer att äga rum om några månader, men Peter hoppas att han kan få tid snabbare än så. Smärtan är inte att leka med nämligen. Nu berättar han förhänt om glädjen över att äntligen ha fått hjälp. Det känns som en otrolig lättnad att få göra denna operation. Har ju levt med denna smärta sedan i maj och man orkar inte ha så ont jämt. Punkt. Man är så less på att inte kunna vara sig själv. Jag är van att bara köra på men denna gång tar det verkligen stopp. Men nu blir det operation om 3 månader så jag håller ut, skriver Peter i ett meddelande till Hent.